Nära. Undrar vad vi för några. Hej du. Norge såg vi. Det var förresten också vid västkusten. Vad heter den andra städen? Gnuggfjäll. De har inte lika långa nosar. Vad heter ön förresten? Kommer du ihåg det? Kommer du ihåg vad ön heter som är på? Ja. Kolla. Jag filmar ju va? Ja. För 20 minuter sedan hade vi lä i tältet. Alsundskobben, okej. Okay. Första gången som vi besöker denna kobbe. Denna och perla i skärgården. Ja. Som vi brukar kalla. Så är det. Vi har hittat lite lä här för att vinden vände helt plötsligt. Och då blev det helt plötsligt ganska blåsigt här nere vid tälten. Så jag har fått förankra dem. Står exponerat i sjön här. Jättefint. Och ska vi avnjuta någon slags bratwurst och lite brieost. Camembert eller brie va? Är det, tror jag. Och så ska vi koka potatis. Och vi kommer att njuta av solens sista strålar. Eller det är en bra tag kvar innan solen går ner här. Det känns som vi är ensamma på ön i alla fall, att vi har den på oss själva. Helt okej. Okay. Morgon. Med östutsikt. Solbrån. Och fint läge. Sova till vågskvalp. Tjena älgen! Precis passerat närmre fjärden i ungefär 6-7 sekundmeter. Nord. Lelle var lite stressad.